Internationella kvinnodagen känns mer angelägen att fira än just i dessa dagar. För 100 år efter oktoberrevolutionen har kapitalismen inte haft ett strängare grepp över mänskligheten än vad den har just nu. Över 60 miljoner människor har tvingats på flykt under Al-Qaidas terror, NATOs bomber och olika militär i livfarliga båtar över Medelhavet, där numera tusentals kvinnor och barn också går under. Flyktingsmugglarna är inte det värsta problemet. Det värsta problemet är EUs flyktingpolitik som bygger murar mot omvärlden och bötfäller flygbolag som transporterar betalande människor som kan tänkas vara flyktingar. När Schengenavtalet ströp de lagliga vägarna för flyktingarna att få sin sak prövad har EU själv skapat den lukrativa marknaden för flyktingsmugglare. Och som inte 60 miljoner på drift vore nog har FN redan varnat att ytterligare 50 miljoner inom fem helt oavsett vad biståndet folk i den rika världen anser om flyktingar. Samtidigt har världens mäktigaste storbolag som är skyldiga till klimatförändringarna gjort klart för FN att det inte tänker låta sig styras av några sketna klimatfrågor. Bara detta knorrande räcker för att få tyst på politikerna att inte på allvar driva klimatfrågorna. Vårt folk, det är dags att strunta i kapitalisterna. Det är våra egna krav som måste fram nu. Vi kan inte böja oss för allt som hussas från det hållet. Det är ingen som har frågat oss hur vi har det. När de har frågat om vi vill vara bostadslösa och arbetslösa. Eller om vi vill arbeta med så dåliga löner att det inte går att försörja sig. Nej, detta har ingen ens drömt om att fråga oss. Mot den bakgrunden är det dags att vända på steken. Där arbetarklassen kräver och där finansinstituten inte tillfrågas. Starta ditt uppror genom att köpa tidningen Proletären här på torget. Säg nej till NATO och kräv att Sverige genomför en ny folkomröstning om hela EU-medlemskap. Vi står här för att vi vill att vi ska införa en 6 timmars arbetsdag i Sverige. Sverige behöver en generell sänkning av arbetstiden till 6 timmar. En arbetstidsförkortning med minst bibehållen lön omvandlar deltidsarbeten till heltid för alla dem. Främst kvinnor som tvingats gå ner i arbetstid. 6 timmars arbetsdagen minska stressen och utslitningen för alla med arbete och ge möjlighet till jobb och försörjning åt de hundratusentals människor som idag förvägras arbete. En arbetstidsförkortning ökar möjligheten för både kvinnor och män att hinna med barn, familj, samhällsengagemang och egen utveckling. Dessutom innebär en sänkning av den generella arbetstiden en enorm och välbehövlig överföring av samhällsresurser från de många till de många från de få. Från vinster till löner. Att genomföra 6-timmarsdagen beräknas kosta 90 miljarder. En bråkdel av de ökade vinster och förmögenheter som överklassen i vårt land har samlat på hög de gångna årtiondena. I ett Sverige med en produktivitet som mer än tiodubblats sedan den nuvarande 8-timmarsdagen infördes 1919 borde 6 timmars arbetsdag inte ens vara en kontroversiell fråga. Endast den som sätter storföretagens och det rikas väl för det folket kan vara emot en arbetstidsförkortning. I varje kommun och varje landsting bör de arbetsplatser med störst behov av en arbetstidssänkning ta första steget. De arbetsplatser där de anställda tillkämpat sig 6 timmars arbetsdag blir en seger och inspiration för alla andra arbetare. Kraften för att driva igenom dessa förbättringar finns framförallt ute på arbetsplatserna. Förbättringar kommer inte som gåvor uppifrån, utan kan bara vinnas genom en rörelse underifrån. Så gå samman på din arbetsplats och kräv 6 timmars arbetsdag.